God förmiddag, måndag. Det är kuratorn idag. Så länge de inte hör av sig om att hon är sjuk så är det kuratorn idag. Och det ska vara uppehåll idag. Eller hur? Det regnar nu. Varför det? Det ska vara uppehåll jämt innan jag ska gå i alla fall. För jag vet inte. Jag tänkte gå 12:45. Jag måste faktiskt gå på toaletten. I'm coming back. Så då var magen tom. Fyller på en minut. Nej, skit och skämt åsido. Så. Ja. Den är där också. Vattnet står kvar här och fjärrkontrollen till mina ljus i stora rummet. Jag har packat inför torsdag. Jag har packat inför december månad, så mamma ska ta med sig kläderna. Nu denna helgen, så jag slipper rasa på det. Jävligt skönt ska jag säga. Så man har gjort det. Där och där. Alltså detta är så skönt. Man går inte och klicka. Så startar ljusen. Men jag märkte att de börjar ge med sig lite här. Och det är inte jätte konstigt så mycket de är tända länge. Inklusive den i hallen. Det märkte jag faktiskt igår. Jag har det på det lägsta. Det är 3 nivåer vi har det till man kan ändra på här på den. Så liksom. Så att ja. Nej men. Det är bästa köpet. För detta året faktiskt. Jämnt till årstid. Och mitt allra bästa köp. Nu börjar jag redan nu. Det kommer nog tillkomma. Jag kommer upprepa mig också särskilt. Men det är faktiskt The Hunger Games i böckerna. Alltså seriöst. Är det något annat jag kan komma med som är. Nej. Inte så. Ja, telefonen naturligtvis. Att jag kunde beställa den. Men det är ju någonting man måste ha. Jag behöver inte ha böckerna till exempel. Jag behöver inte köpa in dem. Men jag måste ju ha en telefon. För att annars. 1. Jag kommer ingenstans. 2. Jag kan inte ringa. Det är nog det. Andra viktigaste. Jämt till den situationen. Sen internet det är ju någonting som jag har kommit utöver. Jämt till. Situation. Alltså solen är framme, ser ni det? Eller kom det bara en liten lättare sur kanske? Har jag en sån jädrans tur? Och jag tror att det är faktiskt där vinterkängorna idag, för det känns kallt idag. Ån har sjunkit. Den som jag har pratat om, den som blev nästan översvämning jämte till det här ösregnet i torsdags. Den har faktiskt sjunkit sjukt mycket. Jag vet inte om någon har gjort det själv eller om den har fått hjälp. Det vet jag ingenting om. Nej men detta ser ju nog lövande ut. Det kan bara regna i köket också. Det kan bara komma en sån konstig skur jämte till köket. I don't know. Alltså det kan komma så märkligt. Yes, yes, yes. Den här. Jag hittade en annan midjeväska här. Vad är det här? Ja, det var bara den. Jag har ju köpt en midjeväska som gick hemma hos mamma. Jag ska ha den tillbaka nu. Jag saknar den där mycket. Den har. Åh, oh, där kommer bussen. Den har 3 fack. Det facket jämte till namnskoppen. Och sen det stora och ett litet. Så jag är så övertaggad att börja använda den på riktigt nu. Jag har denna. Jag kommer gå mellan dessa 2 nu. På grund av att de inte är så jättestora. Mitt problem är bara det. Med denna här är det bara 2. Och ett litet fack inåt i. Men den är fin. Den har längre band runt midjan. Och övrig. Och den som är från lag 157 som är hos mamma. Den går över mitt huvud. Men den är här uppe vid bröstet. Jag får lite panik över det.
Ja, nej, jag är inte överens med det där. Nu ska jag sätta mig i soffan. Där är vatten, där är min bok överlag. Lite så. Och ska fixa med mina pengar för att jag har fått min peng idag. Överleva en månad till. Ja! Så, klockan har slagit 20 över 11. 20 över 11, gud kan inte prata. Ja, jag ska ta mig en storkis. Så, jag ska fixa med mina kläder, jag ska dammsuga av. Jag har fixat med mina pengar nu, alltså det har tagit som mig, alltså det har tagit mig den tiden. Men jag måste vara koncentrerad. Och jag är inte så jävla pigg så. Vad ska vi se? Jag ska gå ut. Där är de. Jag ska ha de gosiga leggingsen som är för jävliga att ta på sig. Nu ska vi se. Nej, det var det. Det var en sommarleggings. Jag ser inte skillnaden på sommarleggings och mina boxershorts jämte till att jag har vikt dem. Ett problem. Jag ska gå ut på balkongen igen. Jag har inte kollat vädret. Det kanske jag, eller vädret ska jag kolla nu, men hur kallt det är ute jämte till temperatur. Jag har mina gympaskor. Det är uppehåll. Vad så skönt. Men jag tror att det är, nu är det sån svår övergång. Jag kör nog mina gympaskor, jag får bli lite kall om fötterna. Alltså jag tror att jag måste köpa de här gympaskorna som jag pratat om som är lite fodrade. Ta dubbelstrumpor, jag kör fan på det. Det blir lite kallt. Så länge inte snön har lagt sig. Så kolla hur många grader det är ute. Det är 5 plus, men det kan vara väldigt kallt i luften fast det är 5 plus. Det kan ju kännas kallare. Så. Ska vi se, vad är det? Nej, de ska vi inte ha till dessa. Nu tar vi dessa här. Yes. Boxershorts. Mina leggings. Dubbelstrumpor. Och då är det. Nu ska vi se här. Jag vet inte vad jag gör med mina strumpor. Jo, det vet jag visst det. Först har jag såna höga, långa strumpor. Och sen har jag tunna ovanpå. Det är dubbelstrumpor för mig. Jag skulle nästan kunna ta två sådana, men det blir för tajt. Det gör nästan lite ont. Och det är inte bra. Det är inte bra att det gör ont på foten eller runt foten. Faktiskt inte. Så, då ska jag dammsuga av. De ska jag vika om. Det ska på. Där jag ska hitta mig en BH. Jag har vi inte lagt in den nu va? Nej, det har vi inte gjort. Jag har rena, så det är lugnt. Men vad har jag där? Jag ska ju fixa med min ryggsäck också. Detta här, om jag vill minnas rätt så är detta rent. Och det har legat i ryggsäcken rätt länge så jag tänkte jag byta det. Jag återkommer. Tjosan häsan, nya leggings. Nytvättade och allt så här, annars hade jag inte kunnat använda dem. Men fasiken vad de är lite små innan de blir elastiska. Jag blev faktiskt inte knäpp på dem. Så att jag blev liksom, fick inte utbrott eller någonting sånt. Det var bara det att ett ben i taget, dra upp lite försiktigt. Det är uppehåll, det är jättebra väder. Solen är dock inte framme, men det är inte jättemörkt det heller. Så jag känner att jag kan lämna med tårar idag. Och jag ska faktiskt lämna, eller gå inom sovhuset. Så jag ska gå ungefär om en timme, så jag måste äta nu lunch och det blir faktiskt gröt. Det är lite innan jag ska ta en portion, 1 dl, men det känns lite. 1,5 kör vi på. Ses senare.
äppelbollen. Tjenixan, hallå sex. Jag har faktiskt redan ätit och diskat och alltså, ja. Jag filmade ingenting när jag kom hem för jag syskade skulle ta boken. Filmade ingenting när jag kom hem för jag kände liksom bara jag vill äta. Jag har inte ätit något mellanmål, jag vill bara äta. Jag ska hämta min bok. Så, nu har jag hämtat min bok, den ligger i soffan. Jag kan inte sitta med tjocktröjan här. Jag var dömd med den, jag har inte knäppt den. Så det är lugnt. Jag sitter här för att jag har brutit den naglen. Alltså jag tänkte liksom visa, gud vad fina naglar jag har. Titta så fina långa de är. Och så gick den i sönder när jag skulle till kuratorn. Jag ska ta på mig de andra stomporna. Jag ska ta upp det ena benet på det andra och det kastar ner så jag ska ta emot det och då viker sig naglen sig och det gör inte jätteont mer än liksom vad fan min nagel, alltså det är verkligen så. Och sen var det inte mycket mer med det och sen skulle jag nog, så tog jag nog min stomp och så kändes det konstigt så tog jag nageln och så högte den av. Men jag är faktiskt öm nu på sidan här. Fick nog mig. Ja, nej det gör precis ont. Så nu är de så ojämna, det är inte bekvämt. Så jag tänkte, jag klipper ner alla. Inklusive denna handen. Och börjar från scratch. Det är det nästan till på grund av den. Så jag känner liksom bara så. Jag hoppas de blir långa och fina till julafton. I hope so. I alla fall, jag har öppnat upp en... ett kinderägg. Jag har inte fått ihop krusidullen. Det gick inte så jag ska ge den till mamma. Och här är instruktionerna. Jag har följt instruktionerna men jag kan inte hålla. Det är för pilligt. Det bara kasar runt och har sig. Fan hans mamma. Jag fick pandan denna gången och den har jag inte heller. Och jag skrev till mamma. Så jag har mitt sista kinderägg här. Jag ska köpa fler. Fast jag kommer ha julkalendrar med choklad så kommer jag ändå ha kinderäggen. För det är någonting annat. I julkalendrarna. Det är bara en julkalender jämt till chokladsituationen. Det är någon jag får faktiskt. Någonting där. Jag vet inte vad det var. Någon sak. Så får vi se vad denna vill innehålla. Nu lägger vi chokladet där. Det hade varit så mycket bättre att de kunde vara ihopknodade redan faktiskt. För det här är en del av. Här är en, två, tre, fyra delar. Nu har väl en panda i denna. Bara för det. Nej, här är någonting annat. Det där känner jag heller inte igen. Jag fick elefanten. Men lägg av. Jag blir så vansinnigt glad. Jag känner det. Jag pirrar i hela kroppen. Jag blir så glad. Jag har inte elefanten i heller. Så det är liksom bara så. Oh my god. För man blir så här glad över en liten. Ja men detta ska inte vara så jättesvårt. Ups. De är så hala. Och så är det så smått. Jag ska inte klaga, det är jag som jag har. Det är jag som jag har dem. Det hade varit värre om det hade varit ett barn som vill ha. Bygg ihop den till mig. Huvudet skulle på sen. Ja. Nej, titta, nu tappar vi huvudet också. Så jävlar så att jag är jätteskönt att prata med kuratorn. Känns som att alltså, den vill inte pär ordentligt.
Huvudlös elefant. Jag ska ta huvudet. Hon har faktiskt ramlat. Lagt sig på min fot. Här har vi den. Den bara tryckas på kulan där. Woo! Det gick ju hur smidigt som helst. Den kan man röra på också. Den är rörlig. Men den var väl lite söt. Vad är den inte? Jag tycker alla är lite söta på sitt sätt. Det är nog apan jag inte är jätteförtjust i. Men... oh my god. En sån liten sak kan jag. Jag ska bara få ihop pandan också. Men jag ska ge den som sagt till mamma. Jag ska ta av mig. Alltså det är så varmt här precis vid elementet. Det är skönt. Jag ska inte klaga. Men det är inte lika skönt i soffan. Där måste jag ha tjocktröjan. Så då kan vi... stänga den. Med elefanten. För den klarar jag av själv. Perfect, perfect. Men då använder vi faktiskt den till pandan. Så jag inte blir av med någonting. Gud, de är så hala. Förstår inte. Nu vet jag inte hur de har lagt in pandan. Det kanske var någonting i den. Kan jag stänga? Det kan jag. Här ligger pandan här i. Nu ska jag inte slänga den. Så. Nej, men det var jätteskönt att prata med kuratorn. Hon frågade hur det var. Jag pratade om pappas situationen nu med kalkonen. Och pratar nog med henne om det i en halvtimme. För att ja, han... om jag inte hade åkt ner så hade jag inte fått några pengar. Nu när jag åkte ner så fick jag pengar. Men hur mår jag? Vad gör de pengarna av situationen, sa jag. Alltså de gör... jag mår inte bättre för att jag har fått pengar. Jag mår ju fortfarande psykiskt dåligt. Och jag är fruktansvärt övertrött. De sjukanmälde mig. Ja. Alltså så här... och sen gick vi, jag ville ju prata om att jag hade gått ner, eller gått in i väggen. Vi ville prata om det. Och jag tror att det är någonting som har lossnat. Jag vet inte, alltså jag har känt mig så konstigt tung här i jämt till. Vi har ju två hjärnhalvor, det vet vi ju om. Mm. Ungefär som jorden är rund, inte platt, den är rund. Men alltså någonting som har släppt. Här, jag känner inte mig lika tung i huvudet här jämt till situationen. Det är en jättekonstig känsla. Alltså, man måste nästan vara med om att liksom förstå situationen. För det var när jag kom hem. Alltså jag bara fokuserar på att komma hem. Jag går ju. Bara så. Hej och hej. Och. Vad gör jag? Jag tar av mig. Och fixar och tänder ljusen här inne och känner liksom bara jag måste duscha innan middagen för att både duscha av min svett och jämt till kvartorsituationen för liksom ytterligare, och då känner jag bara hur jag blir ramla om kull i duschen för att det är någonting som släpper, och jag var liksom bara, men gud, jag kan se igen, alltså det var liksom bara, alltså jag är verkligen så här, jag kan se igen. Jag är inte lika tung i huvudet som jag har varit. Alltså, den saken har nu tyngt mig något fruktansvärt mycket. Och det är ju det som jag har sagt hela tiden. Och säger jag igen, och det stämmer att det när jag gick in i vägen, det är inte mitt fel. Det var faktiskt en person som var involverad i det här också. Jag har fått min förlåtelse från henne. Men från när det är tid och rum där och då, då var det jättesvårt att ta emot det där. Och ju, alltså jag har aldrig riktigt tyckt om den personalen heller i grund och botten. I alla fall. Det var någonting som har lossnat. Det känns bättre i huvudet just nu jämt i den situationen. Jag känner bara, jag vill bara gråta ut nu. Jag vill bara så. Men jag vet inte varför jag stoppar det. Jag vet inte varför jag inte låter det. Men jag vill inte gråta när jag åt. För jag vill inte att mina hamburgare skulle bli blöta.
och lite för salta jämte till tårarna. lite så. Men och sen är jag lite ledsen över mina naglar också, för de är ju så himla fina. Men de ryker nu. Jag har tagit fram min låda jämte till mina nagellack. Men här har jag även min nagelknipsare. Och min älskade nagelfil. När denna gick av så fick jag slita av den. Tog den här, filat till den lite. Jag hade inte tid med det här, jag skulle gå. Jag var färdig, jag skulle ta mina sopor och gå. Denna räddade mitt liv. Jag har inte fastnat någonstans. Den har inte varit givig överhuvudtaget. Ingenting. Och jag känner sånt direkt. Nu har den ju gett med sig lite här. Bara för att jag har använt min nagel och lite så. Men jag ska fila till de andra också. Och sånt. Och jag ska inte klippa ner dem så jättemycket. Jag ska, men det var ändå ungefär den längden. Men den är ändå rätt långt ner. Men det kan ju också vara rätt skönt. För det är länge sedan jag klippte ner dem faktiskt. Men jag måste. Det känns för ojämnt. Jag kan inte ha dem så här på denna handen. Och då vill jag ju inte behålla den heller. Jag vill behålla handen men inte naglarna. Yes, yes. Vi ses på torsdag. Då är det mammasituationen. Jobb och mamma. Så jag ska skicka till min kontaktperson / gudman om mina paket. Och säga att, fråga hur det går. Om det har kommit in en naga. Jag vet inte alls när de skulle komma eller någonting sånt. Och de kommer ju olika. Jag köpte ju mycket för att det skulle vara. Istället för att vara utspritt jämte till att skicka. Alltså liksom så här. Kunde de lagt antingen låda och sen här i vägen. Nej. Jag kan inte. Jag tänker logiskt. Men om de skickar ut någon här går någon där går. Då kan inte jag göra någonting åt det. Det är inte mitt val. Det är inte jag som tar det ansvaret. Så. Yes. Vi ses på torsdag. Jag säger redan nu. Godnatt och sov gott.